Hej, jag heter Johan Falk. Jag är mattefysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag har just satt ihop ett litet projekt som gör att det blir lättare att göra regressionsanalys eller funktionsanpassning i Google-kalkylblad. Jag tänkte visa hur det går till. Lättaste sättet att komma igång med, eller projektet heter G-regression, alltså Google-regression. Och lättaste sättet att komma igång är att gå till tinyurl.com, en genvägsställe, så skriver man snedstreck G-regression och sen 1, för det är version 1 vi jobbar med just nu. Då får du en fråga, eller då kommer det till ett kalkylblad med alla skript installerade, så kan du göra en kopia av det. Säger ja, jag vill göra en kopia av det. Här har vi då ett exempel på ett kalkylblad med lite data ifyllt redan. X-värden och Y-värden, och det finns en liten meny här som heter G-regression. För att köra det här så markerar dina X- och Y-värden, och du kan redigera här och lägga till hur många datapunkter du vill. Och sen så går du upp hit och säger Run Regression Analysis. Första gången du gör det så behöver du godkänna skriptet. För det här vill du skriva saker i ditt kalkylblad, och det får inte skript göra utan att du godkänner det. Så då får du acceptera här. Så. Ska vi se. Så. Sen kör vi regressionsanalys på den här datan. Då får du upp en dialogruta här. Och du kan välja vilken typ av regression du vill göra. Linjär, exponentiell, logaritmisk, potensfunktion eller en polynomfunktion, till exempel då andra gradsfunktioner. Det kan vi testa här. Ta den. Då får du upp ett ytterligare val som frågar vilken ordning på polynomet du vill ha. Vi kan ta en andra gradsfunktion kanske. Och sen finns det ett trevligt val som låter dig få ett diagram, ett punktdiagram med resultatet. Det kan vara kul att ha. Så tar kryss i den också och så kör vi. Då säger den bästa funktionen som passar till den här ser ut så. 0,06 x kvadrat plus 1,56 x plus 1,54. Okej. Okay. Och så bygger den upp ett diagram här med punkter. Som beskriver, de röda här är anpassade data, de blåa är vad de du hade från början. Och här finns X och Y-värdena här, både för original och de anpassade värdena. Och funktionsuttrycket. Så funkar det. Jag har skickat det här för granskning hos Google, så att det förhoppningsvis blir lättare att installera det senare. Då kan du göra, eller när eller om det blir godkänt, så kan du gå in på Insert, Script. Och sen så kan man här då söka på G-regression. Ta ett stort R där. Söker. Men nu, det finns inte med än. Men det dyker väl upp om ett par veckor eller någonting. Så funkar det. Hoppas det blir användbart. Jag vill förresten säga stort tack till en kille som heter Tom Alexander. Som är en person som har byggt JavaScript-grejerna. Som gör själva regressionsanalysen. Det enda jag har gjort är att jag har liksom gjort det här. Petat in det här i Google-kalkylbladen. Så man kan göra det härifrån. Men det är ju bra det, att jag gjorde det. Men det är Tom Alexander som har gjort grovjobbet med att göra det här möjligt i JavaScript. Så, igen. Du går till tinyurl.com/gregression1. Så kommer du få upp en länk för att skapa en kopia och köra det här rakt av. Hoppas det blir bra. Vi ses i en annan video. Hej då!